Välkomna till Nina Clock Collection. Jag ska visa mina klockor. Några nya, men jag ska också visa de gamla, men jag har några nya också som jag har köpt. Jag har fått en. Nej, två har jag fått. Min gamla fina exakta brass clock. En fallod ur. Det är Polaris. Här ligger ett lodur som man ska visa. Det ska på lagning. Västerstrand som samarbetar med ett japanskt märke som heter Seiko. Det är inte för dig. Där är ni. Jag har fått av en kompis. Här är jag köpt själv. Claes Hallen. Så det har ni också sett i andra videor som har några arkor. Sen är det så fet. Waterbury, men de har tagit bort pappret. Det är en 8 dagars. Och som sagt, som har visat, det som är intressant är att de slår bara på hel. Och den här lilla spaken jag visat. Som man kan trycka upp så här slår ni. Västerstrand som inte funkar. Den har ingen bredare sig heller. Till Västerstrand som funkar med bredare och allt. Genefa. Fungerande, så på Tradera. Gör en hans. Slå lite sakta. Fel. Kanske. Tror jag också att jag slår en hund. Jag får ta bara en slup på hela. Nu gör jag en ny däremot. Klockan här var då en kompis som hade ramlat i golvet, så hände det för att det har gått sönder. Och jag ligger bak till den, jag får dra och den inte var i. Den här har vi ögat, det funkar nog, men det kan inte slå som det gör nu. Men det funkar. Det var den. Så har jag de här. Jag hade ingen där, nej. Så har jag lite. Så ska vi visa. Jag har ju den ner. Och jag klockor. Års ur Karen. Viking. Den har jag också sett innan. Gammalt golv ur med batteriverk tyvärr. Så har vi. Om man får försöka gå på batteri. Här
en barometer i en skeppskrika. Som tyvärr har hoppat i. Och nu är det igång. Där har jag också sett en video. Motor. Jag har en motor som också har en vanlig verk. Och som nu har batteriverk. Och sist men inte minst. Den gamla hederliga Västerstranden. Jag har stängt av den. Det var alla mina klockor.